تولنيو أرني إن فونكوندر الأر فورمال سكريفر دا إي إليكم إكس ديفيدارم إكس أدارم تول ملتبسارم دي Vad det handlar om man vet medicindosen för en vuxen, kan dosen för ett barn beräknas med, som ni ser där. Där D är vuxendosen, Y är barndosen och X är barnets ålder. Ska vi titta på A. Det säger A. Hur många tabletter bör en 4-åring få om en vuxen kan ta 6 tabletter? 4-åring, så har vi Y är lika med 4. Dividerar med 4 är därmed 12. Multiplicerar med 6. Så har vi Y. Har vi 4. Dividerar med 16. Dividerar med, jag multiplicerar med 6. Så har vi en fjärdedel av 6. Så har vi 1,5. Tablet. 1,5 om ni vill. Ni vill också där. Och 1,5. 1,5. Tablet då. Om. Om det är 4-åring. Tablet skriver jag här. B. Säger den, vilken är vuxendos om en 3-åring får 0,5 centiliter? Så 0,5, det är barndosen då, Y. Är lika med. X är 3-åring, dividerar med 3, är därmed 12, multiplicerar med D. Så har vi 0,5, där är 3. Dividerar med 15. D. Multiplicerar med D. För enklar V så vi har en femtedel. 0,5. Multiplicerar med D. Multiplicerar med 5. Båda led. Så den här är 1 nu. Så har vi bara D. Det är 2,5 centiliter. Vi pratar om centiliter där. Så om 3-åring får 0,5 centiliter. Vuxen får 2,5 centiliter.